dags igen för svenska äventyr. Jag vill rulla vignetten, och det vet du om, så nu kör vi svenska äventyr. Hej då. Vignett. Hur ska man säga liksom, hur hälsar man på ett sätt som inte låter onaturligt? Typ, hej, hej, välkommen, god eftermiddag. Idag är det måndag igen, och måndag är ju dagen för svenska äventyr. Vi läser ju sagor, ja, det är det vi gör helt enkelt. Vi läser sagor, ibland historier, vi får se. Det varierar, det kommer variera, för att lite variation är bra. Den här sagan idag heter Grönvold och Gulllövet. Och vi har redan kört vignetten, så vi bara inte kör igång, utan vi kör igång med sagan helt enkelt. Så okej. Grönvold hette en ung prins som bodde i ett stort, vackert slott. I ett litet torp i närheten bodde en liten flicka som hette Gulllövet. De båda barnen höll mycket av varandra och lekte varje dag tillsammans. Alltså Grönvold, den unge prinsen, och Gulllövet, den unge flickan. När de växte upp ville inte kungen att de skulle träffas mer. Han lät därför bygga upp ett högt plank runt slottsträdgården. De unga brukade emellertid tala med varandra genom spjälorna i stängslet. En dag sänkte sig ett moln över trädgården och förde bort Gulllövet. Prinsen sörjde djupt och lät söka efter henne överallt, men det var förgäves. Då han vuxit upp dog hans far kungen, och han övertog riket. Bäst han en dag satt och tänkte på Gulllövet, det är gammalt formulerat. När han en dag satt och tänkte på Gulllövet kom en gammal gumma gående till slottet. Hon frågade vad den unge kungen satt och sörjde över, och då hon fick höra talas om Gulllövet sa hon: "Hon blev förd långt bort till ett högt berg, och svårt lär det väl bli för dig att befria henne därifrån." Kungen lovade då att löna henne rikligen om hon ville hjälpa honom att få Gulllövet tillbaka. Trollkärringen sa att hon gärna ville göra vad hon kunde, och talade om för kungen hur han skulle kunna komma in i berget. Kungen gav sig iväg, och efter många äventyr lyckades han få träffa Gulllövet. "Snart måste du ge dig härifrån", sa Gulllövet då de hade talat vid. "Jag kan bara träffa dig den stund på dagen då bergtrollet sover, men aldrig kan jag komma ur berget." Kungen gick då ut och blåste i en liten pipa som han fått av trollkärringen. Och strax stod en stor häst bredvid honom. Han sprang in, bar ut Gulllövet och lyfte upp henne på hästen, så red de iväg. När trollgubben vaknade såg han inte Gulllövet och gick ut för att söka efter henne. Utanför bergstaden stod en vit sten, och den ropade: "Nu for Grönvold av med Gulllövet." "Varför häst hade de?" frågade bergtrollet. "En häst med fyra fötter", svarade stenen. "Åh", sa bergtrollet, "då kan jag sova en stund till. Jag hinner nog upp dem." Under tiden red kungen och Gulllövet allt vad hästen orkade löpa. Rätt som det var sa Gulllövet: "Ser du något?" "Ja, jag ser ett litet moln", svarade kungen. Molnet kom allt närmare, och snart såg de att det var bergtrollet. Trollet slog till kungen så att han föll av hästen, rev till sig Gulllövet och for tillbaka till berget med henne. Grönvold red då till trollkärringen och berättade hur allt gått till. Då gav hon honom en häst med sex ben, och på den red han till berget och hämtade Gulllövet.
Då trollet vaknat efter sin sömn kom han ut för att se var gullövet fanns. Och då ropade den vita stenen som förut: "Nu får Grönvall av med gullövet." "Vad hade de för häst?" frågade trollet. "En häst med 6 fötter, svarade stenen. "Åh, då kan jag sova en stund till," sa bergtrollet. Och också denna gång han trollet upp de flyende och tog gullövet med sig till berget igen. Då Grönvall kom till trollkärringen för att tala om att han inte lyckats nu heller, gav hon honom en risk. Då Grönvall kom till trollkärringen för att tala om att han inte lyckats nu heller, gav hon honom en riskvist och en flaska med vatten. En 12-fotad häst fick han att rida på och så gav han sig iväg till berget. "Här har jag trollgubbens guldnyckel som jag tog medan han sov," sa gullövet. "Akta den noga." Då Grönvald och gullövet ridit en stund vaknade bergtrollet. "Nu har Grönvald ridit bort med gullövet," ropade stenen. "Hurdan häst hade de?" frågade trollet. "En häst med 12 fötter, svarade stenen. "Jaså, då kan jag inte sova längre," sa bergtrollet och började förfölja kungen och gullövet. Då de ridit en stund sa gullövet utan att vända sig om: "Ser du något?" "Ja, jag ser ett litet moln," svarade Grönvald. "Kasta då kvisten bakom hästen," sa gullövet. Kungen gjorde så och strax växte det upp en så tät skog att bergtrollet inte kunde komma fram utan måste vända om och hämta folk som kunde hjälpa honom att hugga ner skogen. Efter en stund frågade gullövet igen: "Ser du något?" "Ja, jag ser ett litet moln," svarade Grönvald. "Slå du ut vattenflaskan bakom dig," sa gullövet. Strax blev det en stor och djup sjö och bergtrollet med alla sina tjänare måste stanna och ösa bort allt vatten innan de kunde komma fram. Efter ytterligare en stund frågade gullövet om kungen såg något. Då svarade han att han såg ett moln bakom sig. Och gullövet sa igen: "Kasta då flaskan bakom dig, men akta dig så att den inte träffar hästen." Då Grönvall skulle ta sats för att kasta flaskan tappade han den så att den föll framför hästen. I detsamma reste sig ett väldigt glasberg framför dem. Hästen försökte hoppa över det men kunde inte, och allt närmare kom bergetrollet. Gång på gång hoppade hästen men kom bara en liten bit upp för berget. Just som bergetrollet räckte ut sin hand för att rycka till sig gullövet tog hästen ett väldigt språng och lyckades komma över berget, men föll sedan ner och dog. Trollgubben och hans folk grävde och högg i berget för att komma fram. Och Grönvald och gullövet var alldeles förtvivlade över att man skulle komma undan. Men då kom kungen att tänka på den lilla pipan som han fått av trollkärringen. Han tog fram den och blåste i den. Då kom en liten råtta springandes med ett halmstrå i munnen. Grönvald tog strået och blåste i hästens näsborrar med det. Och strax reste hästen sig frisk och färdig. Grönvald och gullövet satte sig upp på den, redo iväg allt vad tygen höll och... Grönvald och gullövet satte sig upp på den, red iväg allt vad tygen höll och var snart framme vid kungens slott. Alla vindbryggorna drogs upp så att trollet inte skulle komma in. Efter en stund hördes ett väldigt gny och bergtrollet kom farande med allt sitt folk. Då trollgubben såg att det var omöjligt att komma in bad han Grönvald att han åtminstone skulle lämna igen guldnyckeln. "Lämna inte ifrån dig," sa gullövet, "för då kan han ta sig in här och då är det slut med oss båda. Om vi bara hinner gifta oss har han ingen makt över mig längre." Bergtrollet rasade och skrek, men måste vända om till sitt berg med oförrättat ärende. Kungen och gullövet firade sitt bröllop med pomp och ståt och såg aldrig till bergtrollet vidare. Men den gamla trollkärringen som hjälpt dem så väl blev rikligen belönad. Det var ganska bra. Den var lite annorlunda i och med att trollkärringen är god och hjälper vår hjälte Grönvold. Namnen är ju helt knasiga, är ju gullövet och Grönvold. Men den var bra. Alltså hallå, vad var det med den där stenen som kunde prata? Och vadå kasta ut guldnyckeln? Trodde trollet att han verkligen skulle få komma in så lätt? Och varför kunde det lösa sig bara att de gifte sig? Den var ändå lite konstig faktiskt, den här berättelsen.
Och den var lite kortare än förra veckan. Vilket är tacksamt för både stämband och ja, allt annat. Och nästa vecka så ses vi igen. Ha det bra.